Nu är han uppe på fjärde plats. Nu är han i rygg på Hellner. Det här kommer att bli en rackarns rövarspurt. Lita på det. Med Tobias Angerer först upp i hästskon. Det känns det faller. Med Bauer som tvåa. Med Hellner som blir rundad. Och Petter Nordtug. Norrmannen är uppe på andra. Han är helt grym, Petter Nordtug. Hellner är fyra. Han måste förbi Bauer. Viktigt, viktigt med tanke på världskuppen att ta sig förbi Lukas Bauer nu. Petter Nordtug är som vanligt omotståndlig. Han går mot ännu en seger. Och kan Hellner komma längre fram än fjärde? Han kommer nu, men han når inte fram. Utan Angerer är tvåa, Bauer är trea och Hellner är...